Visste du att du som är akademiker kan karriärväxla till lärare? Just nu så erbjuder Region Gotland i samarbete med stiftelsen Teach for Sweden en möjlighet att jobba samtidigt som du pluggar för att bli behörig lärare. Möt Åsa och Peter som går Teach for Swedens tvååriga ledarskapsprogram med målet att skaffa lärarlegitimation. Peter Edlund heter jag. Bor i Levide. Jag kom in i skolans värld 1996. Då jag blev elevassistent i Fardens skola. I och med att jag har jobbat så många år som lärare så har man ju hört vilken stor brist det kommer bli i lärarkåren i många år framöver. Det måste komma andra lösningar som gör det lättare att bli behörig lärare. Förväntningar på de här två åren det är ju att bli behörig i teknik då. För läraryrket det ger mycket energi att jobba i skolan. Hej, Åsa heter jag och är utbildad ingenjör sedan tidigare. Har jobbat inom verksamhetsutveckling i nästan 10 år i Stockholm. Men när flytten var tänkt till Gotland så såg jag det här alternativet om att skola om sig till lärare. Så jag jobbar 4 dagar i veckan på Solklintsskolan i Slite och studerar en dag i veckan via Luleås tekniska universitet. Eftersom att jag är ingenjör så är det ju då teknik som jag har som ämne sedan tidigare. Så det är tekniklärare jag kommer bli. Jag är ju gammal gotlänning och flyttade från ön efter gymnasiet. Men när man har skaffat barn så känns Stockholm inte lika aktuellt.